här skulle vara ett landskap från början, ett abstrakt landskap tror jag. Jajamensan, det skulle det vara. Men jag började och egentligen kändes färgerna kanon. Men sen jag började så började jag med att jag såg ett huvud nere och ansikten. Och sen kom ju han konstnären fram. Och sen var det ju egentligen min älskade Cooper som bor i mitt hus. Som jag ibland går ut och går med. Det är inte så ofta jag går ut och går med, men ibland har jag honom. Och så här då. Så att det här är verkligen skillnaden. Ja, men så växte det fram mer och mer. Så nu ska det liksom bli... inte fullt utmålat utan mer lite ruffigt, men den är bara påbörjad och mycket guld allt möjligt. Mm. Det växer fram. Jag ser ju, jag började med att tänkt att jag skulle göra hus som då var mer som ett perspektiv och alltihopa, men sen liksom har det växt fram och då kände jag att men det måste vara servitriser och mina servitriser måste vara rödhåriga, så det var det första jag började göra. Och sen ska det växa fram.